Energifrågan var en av de frågor som dominerade valrörelsen i hela Sverige inför valet 2022. Men framförallt i Skåne var det något av en avgörande ödesfråga med tanke på den föregående krisvintern då elpriset sköt i höjden. Den nytillträdda tidregeringen satte då in insatser i försök att stötta och kompensera de allra mest pressade elkonsumenterna. Och sedan dess har svenska folket kunnat pusta ut mer och mer i takt med att elpriserna stabiliserats. Men nu vill statliga Svenska Kraftnät införa en ny, mer EU-vänlig modell för elöverföring i stamnätet. Något som kommer leda till stora lokala prisökningar. Som återigen spås drabba i synnerhet just södra Sverige allra hårdast. Och Riks har kontaktat moderaten och skåningen Christian Sonesson, kommunstyrelsens ordförande i Staffanstorp, för att höra hans tankar kring detta. Välkommen Christian Sonesson. Ja, tack så mycket. Trevligt att vara med igen. Kul att ha dig här. Du har ju tidigare reagerat på hur just södra Sverige, eller elområde 4 då, i synnerhet har drabbats av elprishöjningarna. Har du hunnit pusta ut nu när elpriserna stabiliserats? Ja, men det har jag väl. Det är alltid en massa andra frågor att ta i detta landet, tyvärr. Men det är ju en följetong nu som har pågått i drygt 3 år för oss i södra Sverige. Med då vissa respiter. Men vad säger du då om det här förslaget som Svenska Kraftnät vill införa nu, lagom till nästkommande vinter? Nej, men jag tror så här att man kan hålla på och lappa och laga i systemen, och man har ju pratat tidigare också. Och till slut fick vi igenom en viss kompensation då. Men man löser inte grundproblemet, och grundproblemet i Sverige menar jag är att vi producerar egentligen för det allra mesta tillräckligt med el för eget behov, men det är den integrerade marknaden på kontinenten som stör ut svenskens elpris, och det gäller ju inte bara hushållen utan lika mycket företagsetableringar naturligtvis. Och det är ju inte hållbart i längden. Och det är inte heller hållbart att en del av landet betalar uppemot 20 gånger så höga kostnader för elen som man gör i exempelvis i norra delen av landet. Och det hade ju varit lika oroligt om vår mat hade varit väsentligt billigare här nere än vad den är på andra delar av landet till exempel. Så att man måste lösa detta, och jag kan bara konstatera att svensk förvaltning har en alldeles för stor glädje av att alldeles för snabbt och utan konsekvenstänk implementera EUs direktiv. Och tittar vi på grannländer, exempelvis Tyskland, så är det ju endast ett elområde då med hela Tyskland med 90 miljoner invånare, medan vi har delat upp oss i 4 olika delar. Så att vi är för snabba med att vara bäst i klassen i EU, och jag tror inte att vi bara ska skylla detta på EU, utan detta är en klarfingerhet, en politisk klarfingerhet som en gång i tiden startade. Politisk undfallenhet har nu gjort att man ännu inte har löst det. Ja, precis. Du har ju riktat ganska skarp kritik i det här fallet på dina sociala medier. Så skriver du just att politisk klåfingerhet har skapat situationen och politisk underlåtenhet gör att den tillåts fortgå. Skulle du kunna utveckla det lite grann? Ja, men det är ju delvis det resonemanget som jag varit inne på. Svensken vill ofta vara bäst i klassen så fort det kläcks någon idé nere i Bryssel. Det var ju samma sak med det här idiotiska eldningsförbudet som kom i våras när man började implementera. Plötsligt så fick man inte elda upp lite torra kvistar och torra löv längre i sin trädgård. För det hade EU bestämt, men riktigt så var det ju inte, utan det är ju sättet som vi tolkar många gånger det som kommer från kontinenten. Och där finns väl en politisk ovana eller en alltför utvecklad gentlemanship i att försöka vara så tillmötesgående gentemot andra då nere i Bryssel så att man binder ris om ryggen på den vanliga svensken. Det måste vi bli bättre på. Vi måste ställa Sverige först. Och vilken politik skulle du vilja se istället då? Hur tycker du att regeringen borde hantera det här?
Jag tycker i grund och botten att vi är ett land och det, vi är inte mycket mer än 10,5 miljoner invånare eller vad det nu är. Det räcker väl att ha ett elområde. Förvisso så produceras ju väldigt mycket av den stabila elen norrut, och det är ju för att man har lagt ner bland annat kärnkraftverk i Skåne då, jag tänker på Barsebäck. Men vi kan ju inte hålla på att indela landet att där producerar man det ena och där producerar man det andra, och så ska det bli helt olika typer av priser. Så att man får ju ha, det är ju väldigt populärt annars i politiken, man pratar om likriktighet, att man ska få en likartad sjukvård i hela landet, man ska ha en likartad grund i skola och sådär oavsett var man bor. Men på det här området så har man helst struntat i det synsättet. Det är lite konstigt, även om jag förvisso kan vara för att det finns regionala skillnader i vårt land, så blir detta extremer som inte är att acceptera, tycker jag. Ja, du menar att det här är orättvist. Finns det någonting man kan göra då? Vad är lösningen på det här? Vad skulle du vilja se för förslag istället? Ja, det har ju exempelvis diskuterats att man har ett Sverigepris. Det finns ju olika modeller för som både politiska partier och enskilda forskare har plockat fram. Det finns ju också den möjligheten att säga att ja, men om inte andra europeiska länder inom unionen implementerar elområden, så varför ska då Sverige ha den uppdelningen? Det finns väl också någonstans i grunden att vi inte säljer av lika mycket av den elen som vi har, eller bygger ut den infrastrukturen för export av el på samma sätt som man har varit väldigt glad innan, eftersom som jag förstår det så blir det ju prisnormerande vad någon annan då kan tänka sig att betala. Och det är klart att man vill betala mer i Tyskland för vår el när man la ner alla sina egna kärnkraftverk för en tid sedan. Så här finns ju också någonstans, tycker jag, att den här politiken med ansvarslösheten, exempelvis som vi såg i Tyskland med att man la ner all kärnkraftverk, har ju drabbat de svenska elkonsumenterna. Något annat finns ju inte att säga om den saken. Och därför så är det också orimligt att Sverige på något sätt ska täcka upp tyskarnas hål i huvudet politik genom att våra elkonsumenter får betala betydligt mer. Jag befarar ju att det här kommer att sprida sig längre upp i landet norrut. Vi ser ju på en del riktigt stora industriprojekt i Norrland som kommer att sluka väldigt, väldigt mycket el framöver när de står helt klara. Och vi vet ju att det är känsligt att bygga ut vattenkraften i älvarna till exempel. Så det kan ju mycket väl komma att drabba norrlänningen om ett par år framöver också, med samma typ av problematik som har drabbat södra Sverige. En annan del i detta har ju varit överföringskapaciteten mellan elområden, där Svenska kraftnät har tagit ut väldigt höga avgifter i det som kallas flaskhalsavgifter. Och flaskhalsavgifter ska egentligen gå till att återinvestera i elnätet, så att man inte får de här flaskhalsarna, att man kan transportera eller exportera elen lättare mellan de olika elområdena. Och det har man inte heller byggt ut i den takt som man skulle göra. När man la ner Barsebäck så sa man att skåningen skulle inte bli lidande av det nationella beslutet, men det har man ju blivit ändå trots allt. Så att någonstans är det djupt orättvist det som har skett här, och det har pågått alldeles för länge. Är det något ni lokalpolitiker kan göra för att göra någon skillnad i den här frågan? Kan ni ligga på eller påverka på något annat sätt? Man ser ju att det finns en ganska stor politisk enighet i södra Sverige om att dagens situation är inte hållbar. Det är inte hållbart att betala 20 kronor eller 20 gånger så mycket per kilowattimme som man gör i andra elområden. Man tappar företagsetableringar, man får säga nej till företag på grund av att det inte finns kapacitet. Företag gör sina egna analyser och säger att vi kan inte etablera vår kanske då elintensiva verksamhet i elområde 4 eller till och med 3 har jag hört exempel på. Och det är klart att det är ju någonting som vi under rätt många år nu har fört fram. Jag tror att för det här fortsätter så skulle jag kanske inte bli helt förvånad om det blir en kommande valfråga en gång till faktiskt. Och till de som bor i och verkar i elområde 4, vad skulle du vilja säga till de som känner sig oroliga då nu inför den här vintern?
Ja, vi får väl hoppas på att det blir en tråkig vinter så att vidare att det blir milt och blåsigt. Det verkar vara det som är den medicinen kortsiktigt som kan rädda elpriserna. Annars kommer vi ju få se elpriser igen som ligger på kanske mellan 3 och 5 kronor per kilowattimme som vi har drabbats av tidigare. Och det slår ju omkull både människors privatekonomi men också naturligtvis många småföretagare som förra gången fick lägga ner sitt lilla bageri eller pizzeriaverksamhet eller sin närbutik när det inte lönar sig att hålla frysarna igång till exempel. Så att det här är djupt problematiskt och också ett glesbygdsproblem skulle jag vilja säga. Tack Christian Sonesson för att du svarade på mina frågor. Tack själv. Och tack för att ni tittar på Riks.